Hej Tobbe, nu ringer jag och stör dig i Turin. Det verkar ju som att du kanske tror att Sverige kan vinna, eller? Ja, men det är inte helt omöjligt i alla fall. Alltså Cornelia är med där uppe i toppen. Men just Ukraina då, kommer de att vinna? Är det självklart eller liksom, hur går snacket? Här i Turin, här är känslan verkligen så att det finns ingen annan än Ukraina som kan vinna. En annan grej jag måste fråga om. Det finns ju en låttext jag bara inte kan släppa. Det är ju ett land då som sjunger Instead of meat I eat veggies and pussy. Visst är det så han sjunger, Tobbe? Ja, det är Lettlands City Seni som alltså sjunger om oralsex på en kvinna. Men EBU säger nej, det här får man inte göra på scenen. Sångaren kommer göra någon sån här lite ganska äcklig rörelse med fingret över läppen. Så nu hoppas de att publiken i arenan kommer skrika ordet pussy istället. Bland annat gör ju Malou sitt sista program nu. Man undrar ju lite grann, vem tar över den rollen nu som talkshow-drottningen på TV4? Man kan ju spekulera lite, blir det Petra Mede? Jag tror nästan Tilde de Paula faktiskt, för att hon har ju redan fått sitt eget program. Hon hade sommarprogrammet, nu har hon haft en talkshow i Let's Dance-pausen. Och, ja, men det känns som att hon mer och mer tar över den rollen faktiskt. Alltså den här läckan, den visar ju sig, ja, men stämma hittills i alla fall. Och man undrar ju så här, ja, men vad sker egentligen på TV4? Hur kan det ha läckt? Jag menar, deltagare får väl gå ut med typ påsar på huvudet och så vidare för att inte avslöjas. Och sen så hela listan släppt ändå. Vad händer liksom? Ja, men, och det är oerhört pinsamt, men också jobbigt för TV4 som liksom inte kan säga någonting om listan. Men om hela listan stämmer, ja, men då måste ju de redan nu hålla på med en utredning kring liksom vem ligger bakom det här, för det är ju ett superfiasko. Rättegången mellan Johnny Depp och Amber Heard som just nu är på paus, men internet, de är uppenbarligen redan bestämt sig, eller hur? Ja, men det verkar ju som att väldigt många tar Johnny Depps sida. Alla de första rättegångsdagarna, det var ju Johnny Depps framställan. Det var hans vittnen och så vidare. Så att jag hade lite grann förväntat mig att det skulle börja svänga lite nu när man fått höra Amber Heards vittnesmål. Men det verkar som att det där första, det cementerade sig, eller hur? Ja, verkligen, verkligen. Jag har till och med sett såhär, ja, men folk är så engagerade på restauranger och kaféer i USA. Då har de såhär tip jars, såhär dricksburkar. Det står såhär, här är för Amber Heard, här är för Johnny Depp. Och de på Johnny Depp är helt överfulla liksom.